Jag fattar inte någonting! Jag är bara en vardagsman som behöver pengar och jobb och arbete. Alltså, det är inte så svårt. Det ska vara... Jag menar... Jag tror att någon annan kan berätta. Sara! Rådgivning och personligt stöd, där har du nummer ett. Vi hjälper dig med hur du mår och om du ej blir mätt. Som nummer två så har du ju personlig assistans. Det är ju de som städar eller fixar ambulans. Ledsagarservice, ja där så har du ju nummer tre. Nej, ingen ska bli utan, här får alla hänga med. Nummer fyra handlar ju om er kontaktperson. Det är den du vänder dig till för att få information. Vad är hela bomban och sjunger om? Nummer fem är avläsning i hemmet, vad är det? När du blir läst på päronen och deras världsproblem. Och nummer sex är när du känner du vill resa bort. Kortis är som ett hotell där du slipper dra kort. Men tar hon cash? Nummer sju, det gäller dig som NL skolungdom. Och skiltillsyn utformas utifrån din situation. Och nummer åtta, boende i ett familjehem. För vuxna och för barn som finns i vårt datasystem. Vadå datasystem? Datasystem heter det. Insats nummer nio är service och grupp och stad. Kan verka svårt att få och vara ganska fullbelastad, ja. Tio sist men inte minst ett av din verksamhet. Det vet vi allting om, det är det bästa som vi vet.